kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått mellan hästar, så öppnar nummer 6 Adiago Trott, 4 Dream Knight Palema, bra 4 Dream Knight Palema under press utav utvändiga 6 Adiago Trott bakom ett Bose. 6 Adiago Trott galopperar då utvändigt ledande 4 Dream Knight Palema. Så galopperar också 3 MT Malkin ur den första svängen ut i andra spår då med nummer 1 Bose som utmanar Dream Knight Palema när vi har kommit ur svängen sedan i andra spår en bit ner. Nummer 5 Global Unlimited när nummer 1 Bose är på väg att ta över 500 meter snabbt 09,6. Och då leder Bose när vi har 2 varvkvar till mål. Sedan följer nummer 7 Eva Sanam, 2 Västerbo Pokerface, 5 Global Unlimited. Alla hästar på en linje just nu. Sedan följer nummer 9 Mr. Deauville. Som är som sjätte häst. Där bakom finns 10 Born Unicorn, 11 Silent Hill. 12 Lucy Fulane i andra spår. Där invändigt sedan också nummer 8 Son of God. Men det är 1 Bose och Kim Eriksson som leder. Kommer upp här till passeringen för 1000 meter i bra fart. 11,7. Kommer där med dryga 1500 meter kvar till mål, utspritt fält. Vi har i ledningen 1 Bose följd av Dream Knight Palema och nummer 7 Eva San Am. Sedan följer 2 Västerbo Pokerface i andra spår en bit ner. 9 Mr. Deauville söker sig ut, gör väl då strax nummer 2 Västerbo Pokerface. Kliver ut först i andra spår, ut framför där också 7 Eva San Am. Längre ner i andra 10 Born Unicorn, 11 Silent Hill, 12 Lucy Fulane. Bra fart fortsatt här upp till 1500 meter på ledande 1 Bose som kommer till 1500 meter på 1.13. Dämpat farten en del här då i alla fall när vi har varvet kvar till mål. Kim Eriksson och nummer 1 Bose med utvändiga 7 Eva San Am. Sedan följer i andra spår 2 Västerbo Pokerface följt av 9 Mr. Deauville. Där bakom sedan nummer 10 Born Unicorn i fjärde utvändigt 50 ytter till 11 Silent till sjätte i andra spår. 12 Lucy Fulane. 3 på innerspår 5 Global Unlimited. Följs i sin rygg av 8 Son of God. Ut på den sista bortalångsidan fortsatt pigg i ledningen nummer 1 Bose. Jagad där bakom gör 4 Dream Knight Palema, 7 Eva San Am. Attacken kommer då ifrån 2 Västerbo Pokerface via tredje. Västerbo Pokerface är på gång i tredje. Framför där finns 7 Eva San Am. Vi har åkat 2000 meter på 13,2. I spåren också som 2 i tredje spår. 10 Born Unicorn 3 i tredje spår. Invändigt provar 11 Silent till. Kommer här strax in för upploppet. Mr. Deauville är det som är på gång ute i fjärde. Men när vi svänger in mot upploppet här då så leder och anför 1 Bose. Dream Knight Palema finns där bakom. Luckan är på väg att komma också för Son of God mitt i banan. Kommer här den sista biten 1 Bose leder. Dream Knight Palema provar, kommer närmare. Inne på upploppet 1 Bose. Här kommer Son of God ut i banan. 1 Bose, Son of God kommer upp på utsidan sista biten in mot mål. Det är nummer 8 Son of God även om det hårdnar till. Här kommer Örjan Kihlström. Vi har en ny liten överraskning i uttagningsloppet här till derbyt när Son of God plockar hem segern med Örjan. Det är inte så jättelänge sedan som Örjan och Daniel Redén var på Jägersro här efter ett stort lopp ju. Nej, precis. Kommer du ihåg väl, såklart. Det har ju gått bra efter det också. Ja, hästen är ju fantastisk varje gång han. Mm. Och nu var det Son of God som du fick chansa ordentligt med det här sista varvet. Ja, det blev ett, vi hamnade, hade dåligt spår och hamnade snett på det från början. Och ja, det var struligt mest hela vägen, men sen löste det sig till sist. För det var väldigt långt fram det sista när det var ett varv kvar. Ja, det var det. Vad säger vi om Son of God annars då? Ja, det var ju, han visade väldigt fina takter direkt när han började tävla och en lovande häst. Men sen har det varit mycket trassel hit och dit, men ja, just nu ser det bra ut i alla fall. Gynnar kanske av lång distans också va? Ja, det är nog ingen nackdel i alla fall, det tycker jag inte. Han är nog i och för sig rätt så allround så om man bara är i form så tror jag han kan springa på lite olika distanser. Men det är nog ingen nackdel. Satt du lugn där sista biten? Kände du att du skulle fånga in ledan? Det kändes som att vi skulle hinna dit. Säg något om Dibab också. Ja, hon gick väl godkänt utan att kanske vara helt 100 på topp. Men hoppningsvis att hon tar det här loppet på rätt sätt och är lite vassat i finalen. Det var kanske det viktigaste att vara med i loppet nästa söndag. Ja, det är man inte med i alla fall helt. Jo, nej.
Du körde så säkert med henne, som andra ord. Nej, det gjorde jag väl inte. Jag hade ju naturligtvis försökt slå Kristoffer om jag hade kunnat, men idag kunde vi inte det. Men vi får göra ett nytt försök nästa söndag. Grattis där. Tack. Örjan Kihlström, Daniel Lundén, Son of God, har precis plockat hem den här uttagningen till derbyt.